Hey, Fred. Lung. Så, nej. Nej, inte så mycket. Så, nej. Så, lugn nu. Så, titta vad jag grabbar nu. Ja, jag tog henne. Ja, min. Ja, du får ta den. Så. Nej, Flör. Så, ta här. Kom. Ta den. Den. Bra. Är det Bamse? Vad gör du? Hej på er. Hej. Åh, nu kommer en moppe. Då kommer det springa. Flör, Flör, kom. Kom. Hej Flör, duktig kom. Här. Ska du ha den? Boom. Så. Kasta inte bollen mellan. Alltså, vad ser du nu då? Bamse, Bamse. Vad är det du ser? Vad jag tittar då? Vad är det? De är långt borta. De är långt borta. Jo, men det är ingen hund med sig ens. Så, kom nu. Hej. Hej. Gå och sök. Ska vi söka lite mat? Kan vi söka mat? Hej, sitter du där? Hallå, hallå, hallå. Vad gör du? Är du trött? Ja. Jag ska gå och sova. Jag har varit ute många timmar nu. Kan ni ha lite söka mat? Oj. Där. Varsågod. Åh. Där. Och du är alldeles trött. Är du alldeles trött? Bara så trött. Är det bara så trött? Ja, det var dagar. Shaggy doggy. Shaggy doggy. Puff. Där. Varsågod. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Åh, oh, hej. Kolla det vad det var, Bellan. Bamse, kom hit. Så. Oj. Vad är de alldeles tossiga? Är de alldeles tossiga och vuxna sig? Är de alldeles tossiga sig? Åh då. Åh, kan du ha den? Oj. Oj, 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 oj. Så, ta det lugnt. Skriker man så skriker man. Så det så. Hej. Där ja. Vad gör de? Hallå. Kom där. Nu. Då har dina barn tagit din boll. Är rätt åt dig? Bamse! Bamse! Sluta! Här! Här! Kom! Gå och sök! Här! Bamse! Kött! Kött!
Kan ni ha något gott? Kan ni ha någon mat? Kan vi ta någon mat? Oj, då. Oj, då. Sök. Sök. Åh, man blir alldeles som fullsprungen. Nej, här. Så, hej. Bra. Gott, gott. Var det gott med mat? Så.